Hörrni, igår klockan 20:28 för att vara exakt så fick Sverige en ny prins. Och vad vägde prinsen? Ja, det kommer jag inte ihåg. Ja. Är det så? 3655 gram. 3655 gram. Fördelade på 52 centimeter. Nej, 50... Ja, precis. Ja, tack så mycket. Tack, tack. Det kan man säga är, det är någon sorts normal bebis, va? Ja, absolut. I allra högsta grad en normal bebis, skulle jag säga. Ja. Det är liksom nästan ett gyllene snitt. Tog ni del av det? Det tyckte jag var bästa, som Daniel sa igår. Någon fråga. Hade barnet hår? Ja. Var det ljust eller mörkt? Svårt att säga. Var vattenkammat? Ja, säkert bakåt. Vet du vad jag tyckte var det bästa han sa? Det var att han liksom ärade alla kvinnor. Och vilken urkraft vi är som föder barn. Ja. Och han fick så många pluspoäng här. Ebba, så ska vi faktiskt, vi ska titta på ett klipp från presskonferensen igår och den glada pappan. Ja, jag är ju här för att jag har ett glädjande besked. Ikväll nu 2028 föddes en 3655 gram och 52 centimeter lång eller någonting sånt här. Man lär sig. Liten pojke. Ja! Ja! Och barnet och Victoria mår jättebra. Ja, det känns ju fantastiskt. Ni vet ju vad mina känslor är någonstans. Alltså jag får tacka er för att ni har kommit hit. Hur var förlossningen då? Det gick, allting har gått väldigt bra. Det gick fort. Vi kom in ikväll, tidig kväll. Och ja, man blir ju verkligen imponerad. Ni kvinnor, ni är ju en urkraft. Vem är pojken lik då, Sifan? Ja, glädjande nog i sin mor. Han gör det så bra, vad fin han är. Det här är en duktig retoriker, absolut. Ja. Han gör det bra. Han har humor. Alltså, jag ställde mig upp och skrek hemma i soffan. Va? Jag försökte, ja! Ja, jag gjorde det! Men skrek du i samklang med de här reportrarna som var där när det var... Det blev en pojke. De manliga reportrarna, de manliga reportrarna skulle jag vilja. Ja, men du såg du inte. Det kan ju ha varit av med en väldigt tämbre. Alltså jag försökte jämföra detta lite grann. Om du tänker liksom att Kalla är på upploppet och är liksom två skidtag före Jo Haugus är liksom mål. Det är guld, det är så roligt, det är lycka. Jo, men det är, jag håller med om det. Men just det här att det var just en pojke, det ska man skrika om. Att det kom glädjerop på det, så tycker jag var otippat. Jo, men det är ju så viktigt här att kvinnor, vi har ju nu en tronföljd där alla får lov att vara med och hålla på och fixa grejer. Men då tycker jag att det på samma gång är lite synd att man inte kan få jubla över att det faktiskt blev en pojke, för att det har funnits en... Får man nu vet ju inte om det var det som de jublade. Det kan ha varit precis, Elisabeth. Exakt. Ja. Låt oss vara lite diplomatiska nu. Elisabeth, inkludera alla. Ordningen blir förändrad nu. Nummer tre blir det här. Det här blir nummer tre. Carl Filipboken är till fjärde plats. Förlåt? Carl Filipboken är till fjärde plats. Så är det. Ja. Han var ju snabbt i sjukhuset också igår där Carl Filip hälsade på. Väldigt kul. Mm. Att träna lite kanske på BB-situationen. Ja, men precis. Ja, precis. Det är inte långt kvar för dem. Men heller. Nu är det ju en baby. Nu tror jag att alla är ju spända på idag. Och det stora som ska hända nu är att vi ska få reda på namnen, eller hur? Ja, konsert. Ja, men det jag tänkte fråga, vad är det som händer idag nu när vi har fått en ny Det ska skjuta salut. Vi måste få reda på att det har fötts. Det gör man först är det konselj. Ja, precis. Konseljen är först. Klockan och vad händer på konseljen? Kungen berättar då att känna igen namn och hertiglandskap. Ja. Och det är ganska tidigt. För det blir ju Småland. Du tror det? Ja. Varför det? Ja, kanske. För att det är första torsdagen i mars. Det är det. Vi hade tänkt prata om det egentligen. Nu skippar vi det eftersom det. Men fick in det i alla fall. Fick in det i alla fall. Men sen så är det i alla fall konselj. Så efter konseljen så skjuts det då salut. 21 skott. Men du är för snabb. Det är namn också. Jag vet inte hur mycket tid vi har. Konseljen är på Stockholms slott. Ja. Och i konseljen deltar då naturligtvis kungen. Och... de regeringsledamöter som finns till hands. Just det, och då får vi reda på namnet också. Just det. Jag kommer ihåg, vi satt ju här, Elisabeth i alla fall, jag vet inte om du var med, när Estelle kom. Mm. Och då sa kungen Estelle. Ja, Estelle. Ja, han kunde inte riktigt få till det där. Det gäller att välja ett namn som börjar med en konsonant, kanske.
säkert. Ja, det säkert. Vad tror ni om Bertil? Nej, jag tror Olof. Ja, Olle, Olof, tror jag. Olle, ja, tror jag. Ja, varför inte? Men Olof kommer att finnas där i alla fall. Och då tror jag att Estelle kommer bli väldigt nöjd. Hon tittar ju säkert på Frost. Det är som Snögubben i Frost. Det är ju ett kungligt namn. Heter Snögubben i Frost Olof? Men jag du ser lite skeptisk ut. Du vet någonting. Alla snor efter... mitt tips, det här med Olof. Både nej, du jag var Anders... före dig. Jag tänkte på det långt innan du var i TV. Jag hade tänkt igenom det från början. Jag tror man väljer ett namn från vardera sidan och då... gissar jag på Olof. Och så heter ju Daniels Carl. Pappa Olle. Ja, men just det. Ja. Och så Carl. Daniel heter ju Olof också. Och Daniel, precis. Men även att han kanske ärar sin pappa lite grann. Och sen från Carl vill jag in här. Och från kungens sida, tror jag Gustav. Carl finns ju en redan. Ja, men Carl Olof är snyggare än Gustav Olof. Men Olof jag Gustav. Tror faktiskt, med tanke på att jag vet att kronprinsessan var väldigt förtjust i Carl Johan, greve Carl Johan. Ja, okay. Ja, Carl Johan är ett fantastiskt namn tycker jag. Det är ju inte så långt ifrån Sean, andra kanske. Väldigt tjusiga kombinationer. No. Ja, okay, jag tror då på Carl Johan. Jaha, nu tar de och drar oss undan här. I det här ämnet. Hörrni, sitt lull. Ja. Vi är ju inte färdigpratade, utan det här samtalet pågår hela morgonen. Ni kommer fortsätta att vara med oss under hela morgonen. Tack så länge. Och, här kan ni ta och skriva ner era namngissningar och lägga i kuvertet. Nu har ni redan avslöjat dem, men ni får konkretisera här. Vi kommer också att...